Ponera att du har lite semester kvar, du behöver någonting att läsa i hängmattan. Här är 4 böcker om mat, en kokbok och en bok som är den absolut bästa jag har läst i hela mitt liv. Jag har en sån grotesk hänga på kokböcker. Det är nästan pinsamt. Under en period då hade vi mer kokböcker hemma än vi hade liksom övriga böcker. Nu har jag de flesta i provköket och så försöker jag smuggla med mig hem lite då och sådär och skylla på att ja, men jag måste ha dem för arbetet och ja, de där vanliga ursäkterna. Men sanningen är ju den att jag älskar kokböcker och jag vill äga allihopa. Alla som finns i princip hela världen. Någonstans ser jag framför mig hur jag likt så här, Johnny Depp i den här filmen vars namn jag inte kommer ihåg men som är väldigt bra. Och som har den här skådisen som... Ja, vi släpper det. Först ut, The Fruit Hunter. Vi pratar väldigt mycket om så här, kötthandel och köttproduktion och liksom baksidorna utav den. Och vi är duktiga på att lyfta fram det. Det är lätt att vi får dåligt samvete för det. Men vad vi inte tänker på är det till exempel olivoljehandeln och liksom hela olivoljebranschen. Det finns en helt galet bra bok om det som jag kan länka till nere i beskrivningen. Men en annan grej det är ju också att frukt. Det är inte så här oskyldigt, gulligt, handplockat och helt okorrumperat fraktat över världen till våra bord där vi ska liksom läskas av de fantastiska smakerna från paradisländer. För den här boken, den handlar liksom om jakten på så här exotisk frukt och hur marknaderna formas och okej, det lät jättetråkigt, men det är så här en grymt spännande reportagebok liksom, om fruktvärlden. Jag älskar hur han berättar om folk som ger sig ut i djungeln för att hitta nya frukter för att kunna sälja. Lite som att de letar så här, opaler i Australiens öken. Nummer 2, Shoku Iku. Mitt japanska uttal, det är ju helt katastrofalt. Jag har ändå gått och pluggat japanska. Nu inser jag att jag sa att det skulle vara 4 böcker om mat och en kokbok. Och nu blir det istället 3 böcker om mat och 2 kokböcker. Men den här boken, den handlar om japansk mat. Och det är så himla gott och det är så himla bra. Och det är många gånger så himla nyttigt. Och upplägget i den här är just riktig japansk mat som går att laga hemma utan att man behövt åkt över halva Asien för att hitta några konstiga rötter eller saker som vi bara helt enkelt har svårt att få tag i här. Det mesta går att köpa eller beställa på nätet. Men det blir riktigt, riktigt gott. Och det är så inspirerande. Och det som är intressant med det är att den känns genuint japansk. Det är inte en svensk så här, journalist som har rest till Japan och bott på i tempel i 2 veckor och kommer hem och är så här, svartbältad i sushi-konst. Det är heller inte överdrivet svårt. Det är liksom lite japansk husmanskost. Men målsättningen är för ett långt och lyckligt och rikt liv. Du behöver inte jättemånga böcker om asiatisk matlagning om du inte är helt insnöad på det. Och det här är definitivt en av de som du ska köpa. Framförallt är det en väldigt kul sak att köpa om man har barn som flyttar hemifrån och ska börja laga mat liksom i sin studentlya. Och vill göra någonting lite annorlunda därför att de tycker det är schysst att imponera på polarna, de vill äta nyttigt och de vill äta modernt. Då köper den här boken. Länkar till alla de här böckerna det hittar du i beskrivningen under filmen. Nummer 3. The Foodie! Jag fortsätter med de fantastiska uttalen. The Foodie, det är en bok om, och kanske mycket också för foodies. Det som är lite kul med den, det är att den berättar jättemycket så här galna detaljer om olika maträtter och om folk som har rört sig liksom i matutvecklingens land. En av de saker som jag skrattade mest åt var till exempel hur Francis Bacon dog. Han funderade på om is hade samma funktion som salt när det gällde att konservera mat. Och i ett experiment ute i snön så var han förkyld och sen så tog han hand om sin kropp dåligt efter det här och så dog han. Men det är inte bara så här knasiga historier. Utan det är också ganska mycket så här spännande om liksom varför vi kallar saker för vad de heter och hur vi hanterar dem. Och det är ganska inspirerande. Så det här är liksom ett potpurri av massa bra fakta. En liten bra presentbok att ge till den här köksnörden som har allt. Nummer 4, Cooked Up. Här har vi strandlitteratur, okej? Okay? Här snackar vi en bok med en massa noveller. Korta, kärnfulla, perfekt att hinna läsa medan ungarna är nere och bygger ett sandslott innan de tröttna kommer upp och kräver en glass till. Man ligger där på stranden på någon av Kanarieöarna eller Mallorca. Vilket jag ska göra snart faktiskt. Men grejen är den att här har vi en bok, massivt med noveller, skrivna av bra författare. Där alla storiesna kretsar kring mat och den är lite så här... Lite såhär shortcutsig, om ni kommer ihåg en av de bästa filmerna som har gjorts någonsin. Riktigt bra, riktigt enkel. Den är sådär som, ja men du, typisk semesterlitteratur. Åh, kolla, nu läste jag 8 sidor och så somnade jag. Och det gör ingenting, för det är bara att lyfta upp den och fortsätta. Kokbok 2, som skulle ha varit kokbok 1. Edin Semat. Okej, okay, det är så här. Det finns kockar och så finns det kockar. Vissa är väldigt, väldigt duktiga och inte alltid så trevliga. Och vissa är väldigt, väldigt duktiga och alltid trevliga. Edin, han är en utav dem. Jag har träffat på honom ett par gånger nere på Linnea Art, som är restaurangen som han driver. Jag tror att den är till försäljning. Nu, om jag inte har helt fel, sen på väg till Kosta, där Torsten Jansson, som äger Kosta och som äger New Wave och som äger Linnea Art, håller på att dra igång ett nytt stort projekt. Och det är jättespännande. Men Edin, han är en av de absolut bästa kockarna i hela landet, utan tvekan. Det är inte bara jag som tycker det är så. Och
han är tillråga på allt väldigt, väldigt trevlig. Så att man blir nästan lite förbannad. Varför kan inte alla vara så där trevliga för? Han känns helt prestigelös. Och liksom helt så här, den där grymma världen man själv önskar att man var. Poängen är också den att den mat som han lagar och som han försöker förmedla är egentligen ganska enkel. Det är ju bara det att han är ett geni som kommer på den här i all sin enkelhet. Boken som jag tycker liksom är en sån bok som är nästan hygienfaktor att man har hemma. Tar upp något av hans absoluta liksom bästa recept. Och de är inte så att oh, hopp, här har vi 2 dagars förberedelsearbete framför oss. Utan det är bara det att han har förfinat mycket saker i sin liksom enkelhet. Och då blir det så jäkla bra. Jag älskar sådana. Jag äter den maten 1000 gånger hellre än någonting som har liksom gjorts komplicerat ända in i helsike utan någon större nytta. Om du tänker så här, oh, jag är lite sugen på en kokbok och så någonting som jag faktiskt kommer att laga någonting ur. Eller en bra present eller någonting att ge till barn och säga så här, hej. En dag, försök att bli så här bra. Det är lite som att du vet, köpa en idolkort på Zlatan. Så då köper du den här boken. Slutligen, det här är ingenting som har med mat att göra, men det är den bästa bok jag läst i hela mitt liv. Det här är William Gibsons Neuromancer. Och bättre bok, det har jag aldrig skrivit. Den här tillsammans med Neil Stephensons Snow Crash är ju de som har definierat hela cyberpunk-genren. Och det är helt sjukt att tänka att den här boken gjordes 84, där han verkligen liksom tar upp en alternativ verklighet, ungefär som det internet vi känner idag. Det här kan låta så här supernördigt, och den kanske är lite nördig, men det är en väldigt, väldigt bra bok. Man blir så galet engagerad i de här karaktärerna. Och det är ju en trilogi där Neuromancer är den första och Count Zero är den andra och Mona Lisa Overdrive den tredje. Det är ju också en grej att om du vill ge dina barn en bok för att de ska börja läsa mera böcker och du vill ge dem något som har definierat en hel genre och som inte kommer att tråka ut dem liksom som gammal så här klassisk brittisk litteratur som du vill att de ska vara intresserade av men som de kräks på, då ger de den här. Det här är ju också en form av semesterbok, men enda skillnaden är att du öppnar den här och sen lägger du inte ner den förrän du är klar. Jag läser den här kanske varannan sommar och jag tror att det är dags för den i år igen. Och jag vet hur det kommer att bli. Jag kommer att svära åt folk som närmar sig bara för att jag måste få läsa klart den. Och då har jag ändå läst den, vadå, 16 gånger tidigare. Det här var veckans boktips, kan vi säga så. Snart börjar ju höstsäsongen och då kommer det en massa nya svenska kokböcker. Det ska bli sjukt spännande att se om det är någonting som är riktigt bra och värt att rekommendera. Om du gillar de här boktipsen och vill se flera framöver, tryck då jättegärna på like. Om du har andra tips på böcker, skriv en kommentar. Om du inte redan prenumererar så gör det.